Ja, kära tittare och lyssnare, så var det dags för en ny omgång av KOKN Live. Alla hälsas förstås hjärtligt välkomna. Vilka är då omgångens gäster i KOKN Live? Självklart har vi tagit hit Södertäljes huvudtränare Johan Strömvall. Hur ska Södertälje göra för att stå emot vårt kära KOK? Antingen kommer Tobbe eller Janne Karlsson upp till KOKN Live. Vi ska förstås ta reda på KOKs matchplan, om det är några ändringar i truppen. Är det Patrik som står igen, tros? Fredrik Thomasson, vem är detta? Jo, han driver bloggen Washout och är även fystränare för damlaget. Vi har många frågor till honom. Lasse Strömberg, bror till framlidne Arne Strömberg. Han kommer berätta massa med härliga hockeyhistorier från förr. Damlagets huvudtränare Conny Olausson, vad har damlaget för någon mål i år? Det och mycket annat får vi veta. Vår sportchef Stefan Bengtsén, hur är det att vara sportchef? Vad gör en sportchef nu när truppen är satt? Vi ska fråga Stefan mycket. Och självklart kan det ju dyka upp en hemlig gäst. Passa på att handla kroppkakor om du är lite hungrig och ta med dig in i KOKN Live. Och varför inte skölja ner dessa med en iskall mellanöl? Eller du kanske föredrar en kall cola. Sen finns det de som bara vill smutta på lite kaffe förstås. Oavsett, alla är hjärtligt välkomna till en ny omgång av KOKN Live.